Hallo, hallo. Velkommen til min YouTube-kanal. Andre videoen, typ med en vlogg. I dag ser ni at jeg ute her i sånn jævla fitness, en jævla skitstol. Og... Det en liten annorlunda vlogg, at jeg ute sykler med min sykkel her. Ute i skogen her, fettefri. Ser du? Ja. Och jävlar. Och så att jag har sagt på gång att Kasper Holm på YouTube, han skulle också vara med på en video en gång. Han har för mig, jag sa honom en jävla skitvideo. Och vi får se helt enkelt om en sån video kommer upp här. Nu är snoking på YouTube. Och glöm inte att kolla in mig på Instagram. Nu är snoking. Det kommer stå en liten text där nere. Så du vet vad jag heter på Instagram. Ja. Och sen ska jag... vad jag heter på Twitter. Och... Instagram. Jag får se vad jag ser i beskrivningen sen. Och sen att... ni ser inte mig, eller hur? Nej. Och att... ser jag ett litet lite, ser ni? Det är jättefult. Jätteful gubbjävel, jag vet. Det är ful som fan, du vet. Ja. Och... Vill ni se mer av de här jävla bloggarna? Tumma upp och prenumerera om ni tycker det är roligt med det här. Att jag är ute i naturen. Och filmar så här. Och jag vloggar och filmar ner för sjön och skit. Tumma upp om ni gillar det. Och tumma ner om ni inte gillar det, så jag vet om jag ska göra play eller inte. Alla som ser den här videon. Jag ska just lägga in en sak i beskrivningen sen. Fy fan. Det kan komma upp lite omöjliga saker i den här jävla skiten för att... det är problemet. Om att... Holmer... eller Kasper Holmer på YouTube. Han heter Holmer Kasper på YouTube. Eller på Instagram. Ja. Och sen... Nu är det trummen. Okej. Okay. Okej. Och sen att... Och nu ska vi se. Jag har sagt kanske ett par gånger också att jag kommer lägga upp lite olika, lite här. Lite allt möjliga jävla skit på den här jävla, you fucking jävla... Jo, motherfucker! Jo, motherfucker, bitch! Jo, bitches, motherfucker! Motherfucker, bitch! Skitsamma! Och nu ska vi se. Är det någonting mer jag behöver lägga in? Ja, det är en tandpetare, jag undrar vad det är för något. Jag håller i dem, det är något jävla... mördespett eller något. Roligt. Det kan komma upp en till video idag. Kasper la upp en sån här video för en vecka igår. Vad han hette på Instagram och skit. Glöm inte att likea den videon och likea min med. Det är tumme upp, jag är förbannat mycket. Glöm inte att tumma upp videon. Det är någonting med idag. Det kan komma upp en tv-video eftermiddag i senare kväll. Klockan 7. Eller vad tycker du? Okej. Okay.
Hei! Hei, Björkman! Jag är inte jävligt snakling. Jävligt snakling, han gick kanske att gå in i en buske där borta. Okej. Nu är jag tillbaks igen. Nu är jävligt snakling förbaks. Nu skulle han gå på tog. Jo! Idag... Hörru Björkman, ta över kameran här borta. Så Julius. Så Julius. Nu tar jag över kameran här. Ja, det var ju bra. Ja, Björkman är här. Julius Notling är bredvid här. Vad sa du, Björkman? Jag sa att Björkman var en idiot. Eller hur Björkman? Eller hur Julius Notling? Ja, precis. Jag är dum i huvudet. Okej. Eller hur Björkman? Kan du ta ner det trädet där borta? Just idag så ska jag... det blir det... Jag har någonting mer att säga just nu. Och sen får vi syns i nästa video. Så... glöm inte med det. Tumma upp. Och kanske ge en kommentar i kommentarsfältet. Så syns vi kanske nästa video. Så syns vi sen. Hej då!